Ja, man ska väl ha med någonting om slakt också, även om det inte är höst. Nu vet jag inte vad det är för jakttider på kronhjort, men det här är väl jag i alla fall som inte vill vara med. Slaktfritt kallas den för. En kronhjort som vill undvika slakten sa man får börja med jakten. När de kommer med hundar får man hålla sig undan och sen inte somna på vakt. Jag har kikrottor som är bekanta för att vara fattiga. Och här var det en som tyckte han var rik. Ska se varför. Kyrkråttan heter den. Otta kan jag säga, det är en ort som ligger i Norge faktiskt. Det har jag kollat upp, för jag behövde något som rimmar på råtta. I kyrktornet på kyrkan i Otta bodde en fattig råtta. Han sa, jag är rik och så världsunik att jag har anspråk med måtta. Jajamän, det är ni. I Mosebacke har man jagat kräftor i april, det hör själva fasen till. Och här har vi väl något i det samma stil. Skogshuggarna i Sahara. Skogshuggarna i Sahara sa, det finns inget att hugga, bara att sand, sand, sand. Tänk om ibland man hittade trän, helst fällbara. Lite vagabonder måste det väl också finnas och krydda tillställningen med. Vi har en vagabond där som är född i Skagen. En vagabond född i Skagen låg och slöade hela dagen. När han gick ut ur sin säng till slut så ansåg att den hade tagit sig i kragen. Det rådde väl delade meningar om det, kan jag tänka mig. Lite om Rom, kejsare, vad sägs om det? Här har vi en kejsare som är känd för att han skattelade de offentliga toaletterna. Vespasianus, kejsare från Rom, la skatt nästan på all egendom. Pengar luktar inte, ansåg han. Lade skatt på dass på stan. Konverterade sen till kristendom. Ja, det gjorde han efteråt. En kille ville från Chile då. Han var en enkel kille från Vittville som vunnit multen på Chile. När de frågade hur, om han vann på ren tur, så sa han ja, jag ger inte något snille. Muraren från Mariefred. Här får man faktiskt vara med själv och misslyckas. Muraren från Mariefred hade vid bygget låtit mig vara med. Jag tog murbruk och sleva och teglet, allt skevar, kåken blev naturligtvis sned. Om ni minns flygfisken förra avsnittet där, så har vi en om flygfiskare. En fiskare från Fagerviken med flygcertifikat blev besviken. Ingen flygfisk fick han i näten minsann. Är det något fel på flygfiskerotiken? Målaren från Målilla. En målare från Målilla är känd för att måla illa. Han målade en gris som såg ut som en spis med knorr. Den var svår att gilla. Och så kan vi avsluta med en skald då, när vi ändå håller på med konstavdelningen. Han bodde på von Kremers väg, skalden som kände sig så seg. Ett rim på spräckligt, kan det vara äckligt? Svårt när hjärnan känns som en deg. Ja, det var ett självporträtt det där. Tack ska ni ha för att ni lyssnade. Välkomna till nästa avdelning.